Yo! Och välkomna till en ny video här på min kanal. Och hoppas ni mår dunder. För jag mår mycket bättre än vad jag gjorde innan. Jag var varit sjuk nu ett tag. Men jag är på banan snart alldeles strax igen. Men idag ni, som ni ser på titeln, så ska vi kolla lite fördomar om mig. Och lite rykten om mig. Och lite frågor helt enkelt. Så låt oss tillbaka och njuta av videon. Så följ upp på Snapchat och Instagram. Så kommer du kunna vara med på framtida videos. Du också, om du vill vara med liksom. Så idag ska jag i alla fall göra det. Så då får jag ett like på videon. Do it right now hörni. Checka in, checka in min musmatta. Min ex-gymnik som vanligt. Som finns länkad i beskrivningen. Så drar vi helt enkelt igång videon. Okej, så första påståendet, eller ja, jag vet inte om det är ett påstående, men Erik skriver i alla fall att du pratar så fort för att du ska kunna prata med folk när du spelar och det är bråttom. PS, du är bäst. Jag pratar fort för att det har bara blivit så. Ni vet, YouTubers i början, de är lite så här, de är sega på att prata, de pratar inte så mycket. Och sen utvecklas man mer. Och varför jag säger mitt ord, tjena lupa, säger jag ändå en gång. Och, alltså, det är bara för att jag har sagt det så många gånger. Så det blir gynnyma istället för att säga gynnygamer. Jag säger ju tjena lupa, sajt så här igen. Then I'm one gynnygamer. Men jag säger ju tjena lupa, säger jag ändå en gång. För att få lite mer hype i videon. Lite. För de första 15 sekunderna i videon är ju de viktigaste sekunderna för att hålla kvar din publik och kolla på videon. Så där har svaret. Det är inte med att göra att jag måste ha bråttom när jag pratar. Genom att när jag spelar. Men det kan också vara för att ibland så känns det som att jag vill bara bli klar med meningen. Så då bara blablabla. Eller när jag är nervös så stammar jag mycket och pratar fort för att jag vill bli klar med min mening. Så jag kan vara tyst och ha käften. Typ. Det är typ där har ni anledningen till varför jag pratar så jävla fort ibland. Racke har lite fråga här. Och han undrar, vad använder du för stream- och redigeringsprogram? Jag använder mig av Streamlabs OBS. Det är när jag streamar. Och redigeringsprogram använder jag mig av... Nej, så nu pratar jag fort igen. Men i alla fall, med redigeringsprogram använder jag Adobe Premiere Pro. Vad fan är det här? Fick höra av någon att du har sett dig runka på en affär på toaletten. Va? Alltså, vad? Vad? Det kan jag säga, det är inte sant kan jag säga dig. Jag har inte gått in i en affär och lånat toaletten och sen runkat. Det har jag absolut inte gjort. Så nej, det påståendet är nej. Jag har hört att du har kollat på hentai. Vem har inte kollat på hentai? Man är nyfiken liksom. Så det är klart att man kollar på det liksom och vill veta vad det är för något. Hört att, nej vad fan är det här alltså. Men du skriver, du är bäst på YouTube. Tack så mycket mannen, bäst är du. Alltså, ni är bästa Europa, ni är helt underbara. Alltså, de här påståendena är så sjuka. Jag vet inte, det här måste folk bara hitta på. För att liksom, fan vet jag eller. Men han skrev i alla fall så här. Vet inte om det är en dum fråga. Men jag har fått för mig att du gillar att ha samråd med hundar. Va? Alltså, vad är det här? Nej! Vad snackar du om? Alltså, va? Alltså, va? Vad är det här? Alltså det här är inget påstående. Det är någonting de hittar på typ. Eller fan vet jag. Eller kanske samma sak. Fan vet jag. Men vad är det här alltså? Racke undrar, varför startade du din YouTube-karriär? Jag började 2012 med YouTube. Streamade typ runt 2012 där också. Eller jag streamade innan också 2011. Men... Jag började, det var en YouTuber som hette Didi Morfar som gjorde lite mycket charity för mycket såhär välgörenhet och sådana saker. Och jag tänkte, jag vill också göra sånt här. Och det var liksom på grund av det jag började lite grann. Inte bara på grund av det, men det är en liten del av det. Att han var en förebild för mig, han var rolig, han gjorde bra content. Och sen så... Vad det mer? Ja men, det var bara typ en ren slump. Det var kul att hålla på, bara köra, lägga upp content. Jag började med Battlefield, Left 4 Dead 2. Jag började med massa spel. Så olika spel liksom. Killing Floor, WRC, DayZ. Alltså, massa spel alltså. Men det var i alla fall anledningen till att varför jag började. Det var lite en ren slump, det var roligt. Och jag har min förebild, din morfar. Ja, vad typ det är nu... Min hals, så nu. Men tyvärr så har Didi morfar gått bort för några år sedan. Så rip in the chat alltså. Rip in the chat. Beskriv en skala ifrån 1 till 10 hur mycket du gillar YouTube. Alltså jag älskar, just nu så tycker jag det här är så sjukt roligt. Jag älskar att göra det jag gör just nu. Och
jag skulle nog säga att det är alltså en stark 9 i alla fall, för jag tycker det här är så sjukt roligt nu. Innan så, innan runt så jul och november och de där, så tyckte jag det var typ en 1. Jag tyckte det var så jävla tråkigt alltså. Men just nu så tycker jag det är så sjukt jävla roligt att hålla på med det jag gör. Och fine, det går inte så jättebra, men alltså jag tänker typ så här: ska man må bra eller gå liksom hyfsat dåligt, bra, whatever, eller ska man må dåligt och det går bra liksom? Vad väljer man? Man väljer att man vill må bra, och jag liksom fokuserar på det privat liksom, att man ska må bra, och jag skiter i views och allt sådär. Jag gör bara för att det är så jävla roligt. Så ja, en 9. Det har du svaret. Har du tjej? Nej, jag är totalt singel. Hur länge har du bott i Hofors? Jag har bott i Hofors ungefär, fan blir det? Jag flyttade hemifrån när jag var 18 ungefär, eller var det 18? Jag kommer inte ihåg. 19, 20, jag kommer inte ihåg. 20 kanske flyttade hemifrån, jag kommer inte ihåg. Men jag har bott i Torsåker, jag är uppvuxen, uppvuxen i Torsåker då. Men jag har bott i Hofors sen jag flyttade hemifrån. Så 7 år kan jag säga då, jag har bott här i Hofors. Enda riktigt jag hört om det är att du är en jävla kung. Gara, du är kungbrorsan. Du är galet bra på Fortnite. Nej, alltså, folk säger att jag är bra på Fortnite. Det är en lögn. Jag är inte bra på Fortnite. Jag är typ under average typ för fan. Jag är inte bra. Säg inte att jag är bra. Jag är inte bra. Det är det. Jag suger. Olagligaste du har gjort. Alltså. Ja. Alltså, det är väl typ snatta kanske. Jag vet inte. Jag kommer inte på någonting just nu alltså. Man har väl, det är ju inte olagligt, nej det är inte. Nej men det är väl typ det, snatta kanske någon gång. Man har, när man var yngre och mindre och bara, hej ni ska ta en chokladbit här. Jag tog en sån här Eldorado choklad liksom. Men det är typ that's it alltså, man har snattat typ. Skittråkigt svar, men ja. Vad tycker du är roligast, träning på gymmet? Hur ser din drömbil ut? Du är grym, Saitos. Träning på gymmet. Jag går alltid ner, spritar händerna, bla bla bla. Det gör jag först. Och sen så går jag till och kör lite cross training, joggar eller kör trappan. Men framförallt kör jag cross training, för den är typ jobbigast. Så känns det som att man får mer, man tappar mer på det. Så känns det som i alla fall, det kanske är så. Kör det typ ungefär 20 minuter. Jag kan köra mellan 20 och mellan 20 till en timme liksom. Däremellan vi kan köra. Det beror på hur jag känner för den dagen. Men annars så kör jag olika kropps delar på kroppen. Ibland kör jag biceps, ibland kör jag triceps, ibland kör jag mage, rygg. Men jag brukar köra också crossing. Jag brukar också köra cirkelsövningar. Nu var det ett tag sedan jag tränade, men det gjorde jag i alla fall. Och när jag väl kör biceps eller sen någonting, då brukar jag köra hantlar, brukar köra stång och maskiner. Det är typ, ja, det är det jag kör liksom. Vi brukar alltid köra två stycken, alltså två personer. Så kör vi 3x10 set, så gör vi ungefär. Vi brukar köra 4 gånger, för att första gången är ju uppvärmningen typ. Så då brukar jag köra 4x10 typ. Vad får det att fortsätta med YouTube även när tittarna går ner? Det här svarade jag på innan. Och det som sagt, det är fett kul att göra det man gör. Och det finns fortfarande folk som tycker jag gör bra content. Och jag försöker förbättra mig så mycket som möjligt genom att göra annat content nu. Nu gör jag ju massa annat content. Som den här videon, det är en helt annan grej än bara Fortnite. Jag kör CSGO. Jag gör fortfarande Fortnite för folk vill se Fortnite. Men jag gör mer vloggar och sådana saker. Så ni tycker det är kul att kolla på. Så ha bara mindet. Ha kul, tänk inte så mycket på statistik. Fine, du ska tänka på statistik ibland, men inte för mycket, för då trycker du bara ner dig själv. Jag var ju liksom störst kan man säga. Det var jag, L22 och Chris Whippet som var typ the big guys 2018-2019 där. Det gick ju hur bra som helst liksom. Det gick bananas liksom. Men sen någon gång går det neråt liksom. Och jag var inaktiv ganska länge. Jag bytte plattformar fram och tillbaka. Folk fick liksom ha förklaring till varför det har gått ner och sådär. Jag har inte blivit cancel någonting, utan det är bara att jag var inaktiv. Jag bytte plattformar fram och tillbaka. Folk trötta på Fortnite. Folk vill ha CSGO. Sen bytte jag fram och tillbaka. Jag lovade saker som inte höll då. Ja, det var typ det liksom. Så det har du svaret i alla fall. Jag bara kör min grej. Det skulle ju fett kul att göra det. Okej, till påstående att du handlar mycket på Eldorado. Alltså, vem bryr sig vad man handlar? På Eldorado, Ala. Alltså, vem bryr sig vad man köper? Så länge det är gott och du tycker det är nice, så då köper man liksom. Eldorado, det är en liten billigare produkt. Fine. Vem bryr sig? Alltså, det är mat som mat, känner jag liksom. Vad spegeln för färg? Vad fan är det för färg ens? Har spegeln ens en färg? Den här färgen, den... Det beror på vad det är på spegeln, okej? Okay? Det beror på vad det är för färg på spegeln. Vad det är på spegeln, okej? Okay? Så. Okej, okay, en person, när ska du göra ditt DNA-test? Det kommer komma. Jag och min syrra ska göra ett DNA-test och kolla liksom vart vi kommer ifrån. Och om vi är släkt. Är jag kanske adopterad? Fan vet jag liksom.
Jag kanske är adopterad från Irland. Jag vet inte. I don't know. Är det okej att kissa i duschen om man duschar i badkar? Ja, det är det. Är okej att duscha. Det är okej att kissa i duschen. Det har alltid varit. Du spar också på vatten. Så det är bara profit, okej? Vad ska du göra med alla som blev lurad av fake-kontot? Jag kan tyvärr inte göra någonting åt det. Det enda jag vill, eller jag kan meddela allihopa att det är bara jag. Ni måste vara jättenoga med att kolla hur många följare de har och vad namnet är. För det, jag heter bara Site. För det var många, när jag gjorde min giveaway på PlayStation 5, så var det många som gjorde fake-kontot, official site till oss, site som 2in, site som 2s. Så det var liksom jävligt mycket fake-konton. Och Instagram vägrar liksom verifiera mig. Det är det också som en bra grej att se. Att folk ser att jag är verifierad, då ser de att det här är riktiga sajtos. Jag skulle aldrig göra något konto för att ge bort en giveaway. Så alla de är fake. Jag skickar aldrig heller länkar till mina giveaways. Jag ber om adresser och sånt där. That's it liksom. Adress och nummer och sånt. Det är det enda jag behöver för att skicka iväg grejerna. Har du haft någon flickvän? Jag har haft en flickvän har jag haft. Det var ju Sofia såklart. Det är enda flickvän jag haft. Jag har haft en flickvän. Hur mycket har du gått ner i vikt? Jag gick ner ungefär nästan 50 kilo bara. Jag gick ner till från 160 till 110 som max, tror jag. Och sen nu har jag gått upp igen. Så jag är ju fuckad upp mig själv liksom. Men så är det ibland. Livet är så ibland. Så deal with it liksom. Ja, det var videon slut, hoppas verkligen. Gillade videon, glöm inte de fet like-videon. Hoppas videon var bra, så dra en like-video om du tyckte den var nice. Glöm inte bort att checka in min musmatta och min X-Gamerick. Och glöm inte heller bort att checka in min Instagram, Snapchat och Twitter. Där ni kan följa mig där om ni känner för det. Och våran podd, ens tillsammans. Så hörs vi och ses vi i nästa video. Ha det bra nu.